God morgon alla dunderfina följare. Idag så är vi ute på Skenäs där Nishti har vuxit upp. Det är ganska fint faktiskt. Det är så att jag har fått låna ett hus här, det där, till att färdigställa några av mina nya målerier som ska vara med på konstrundan på Ekerö. Nishti ska hjälpa mig att bygga ramar och jag ska helt enkelt färdigställa allting. Och jag tänkte att ni får vara med lite i processen. För jag vet att många av er frågar hur jag gör mina tavlor. Vad jag har för knep och vad jag sysslar med. Så häng med! Oj, tyckte du att det där var att behandla tavlan med respekt? Nej, men... Nishti. Sådär är lite. Du, alltså, du får ju såna jävla boyfriendspoäng här nu. Ja. För det här. Alltså, du är så jävla gullig som hjälper till med det här. Det ska ni veta, mina damer och herrar, att Nishti är en händig kille. Riktigt händig är han. Det kan man inte tro. När jag blev ihop med dig så trodde jag inte att du var så här händig. Nej. Men du är extremt händig. Ja, han har byggt kaninburar och... Ja, han har ju byggt hela vår kaninbur hemma. Och nu så bygger han ramar här och... Ja, jag sparar ju in flera miljoner i månaden på att ha Nishti som boyfriend. Då får vi se hur det blir när det blir klart då. Ja. Den coolaste miljön jag vet, ja. Det är ju verkligen så här ett hus som bara är typ helt rivningsförfallet. Och att liksom stå och jobba i den typen av miljö, ja. Det är ju, alltså det är absolut svinkult. Och då har vi ju turen här att Viktors daddy har ett sånt hus stående här, mitt på gården. Vi har gjort det specifikt för dig för att du ska kunna stå här och måla. Ja, jag har gjort allt med, ja. Han är så himla gullig. Det här är från 1600-talet, det här huset. 1766. 1766 till och med, då. Jävligt fint är det. Alltså det här, mina damer och herrar. Alltså, my god. Alltså det är så här, this is the shit, alltså. Kolla, ni ser ju. Kolla på det här. Alltså jag vill liksom bo i ett sånt här. Är det konstigt att jag vill bo så här? Jag tycker liksom att det finns ingen snyggare än så här bortriven tapet. Nej. Kolla! Kolla vad som ligger där! Wow! Oh my god, a sign! Ja, en fjäril. Och vilken fjäril är det? Påfågelhög. Ja, och det är den som... Jag gillar. Ja, och som vi båda gillar. Ja. Sådär, ja. Så! Slankligt. Nu är det perfekt. Nu kan du sysselsätta det här några timmar, va? Jag kan sysselsätta mig här typ i några dygn. Ja. Perfekt. Känns det skönt, eller? Ja, väldigt. Nishti out. Hej du, Nishti. Så där, nu har det gått några timmar och jag har kommit en liten bit. Jag är helt besatt av att sätta på det här guldet. Nu har Carolina då varit borta och målat några timmar och nu ringer hon mig för att hon vill ha... kaffe. Så att, jag tror att antingen ska de slänga det på tavlan eller ska de slänga det på mig, kan jag tänka mig. Det är aldrig som man tror i alla fall. Jag tror inte hon kommer dricka. Så att, då är det bara för mig att koka lite kaffe och gå ner och lämna det. Sigge, du fattar som vanligt absolut ingenting. Vem är du? Var är du? Vad gör du? Så skönt att vara honom ändå. Där, ja. Då bokar vi kaffe. 2000 years later. Färdigt. Ja. Kommer garanterat bli klagomål här på mängden kaffe. Och tiden tog att koka det. Och så vidare. Det är speciellt att få ihop med en konstnär. Men intressant är det ju också. Såklart onekligen. Det kommer inte bara bli ett vanligt... tack snälla för att du kommer ner med kaffe till mig. Utan det kommer ju bli... trubbel, som vanligt. Hej, min älskade man. Hej. Hur går du med morgonrocken, älskling? Ja, tack ska du ha. Det är kanske du, det är inte korten som är nya huggäppnar. Nej, ja. Det är du. Akta, den är varm. Ja, tack. Snälla. Varsågod. Men om du tittar här. Ovanligt.
Bra, bra bemötande tycker jag ändå, Ari. Tycker du det? Ja, det tycker jag. Ja. Ja, men det är bara att du är kär i dig. Ja, det är bra. Ja. Oj, vad fin den här blir, det här är Moonlight Queen. Jävlar, den har blivit fin. Men du, den har du räddat upp jävligt fint. För den var du onöjd med för igår ju. Den har blivit typ riktigt cool alltså. Ja, alltså du vet, när du var här igår kväll. Ja. Jag är ju väldigt så här. Alltså att jag vill att näsan och munnen ska bli helt perfekt och sådär. Ja. Och igår så kände jag att näsan hade blivit alldeles för stor och läpparna hade blivit alldeles för stora. Ja. Så nu har jag verkligen kämpat med att liksom få mer symmetri i ansiktet. Och nu tycker jag äntligen att det börjar bli bättre faktiskt. Ja, verkligen. Är det någonting som du har personlig erfarenhet när saker och ting blir för stora? Ja. Personlig erfarenhet. Ja. Och då kan man säga att då är det ju ändå, det handlar ju om mig då, ja. Som konstnär, eller hur? Ja. Nej men älskling, så, och nu känner jag så här. Men otroligt, otroligt cool, den här. Men jag gillar den här. Den står verkligen ut från dina andra. Det är fortfarande ansikten, men den står verkligen ut. Ja, och den heter ju Moonlight Queen. Och det är därför jag ville verkligen få in det här med liksom en krona. Och det känns nästan som att hon är on the way to Burning Man. Ja. Moonlight Queen. Ja. Visst är hon? Eller hon kanske har just varit där. Hon har just varit där. Det kommer plötsligt snabbt fram till den. Det ser lite som att hon creepar, att hon är en liten sneaky bitch där som tittar fram och gluttar på någonting hon kanske inte borde glutta på. Innan på gardinen, du vet. Ja, exakt. Yeah. Hon kanske ser någon, liksom grannen har sex eller någonting. Yeah, exactly. Lite det. Ja. Men hon ser lite ledsen ut över det. För hon kanske inte har... Men det är ett svin. Du ser också i ögonen där att hon... Det var länge sedan hon fick något. Det är därför hon måste glutta, men hon ser också lite ledsen ut. Jo, jag kan där om du vill. Perfekt. Ja. Men du, i alla fall. Jag har gjort... Innan, ibland, alltså när jag gör mina tavlor som är liksom just de här lite dova, jordiga färgerna, så brukar jag ta och hälla på lite kaffe. Exakt, det var det jag tänkte, för det har, nu tror jag att ni och jag är väldigt intresserade av vad som kommer hända med den här, med lite sörmländskt jävla snutkaffe. Ja. Yeah. Det kan bli konstigt med. Det kan det. Ja. Nej, men för då är det så här, då tänker jag så här, om man nu häller kaffe över de här, ja. Kan det också bli helt förstört. Ja. Nej, men om man då gör, jag tänker mycket liksom på att försöka mörka ner det här området lite. Mm-hmm. Så att vi kan inte göra det här inne. Nej. Utan vi får helt enkelt traska ut. Var det bra blandning? Alltså Alfred Nordqvist tror jag. Är det... Ah. Oj. Fan vad snyggt det är. Ja, nu blev det faktiskt. Vintage. Nej men ärligt talat, ja, ja, ja. Vill ni göra vintage-tavlor? Arvid Nordqvist kaffe och så bara... Vintage. Fy fan vad vintage det blir, Anders. Ja, jag håller med. Det blir faktiskt väldigt bra. Mer kaffe. Och starkare. Ja. Ja men du, vad vill du säga då om... Om livet? Tekniken. Kreativ. Alltså, ja, jag har ingenting, alltså det enda är att man ska springa som en jävla barista här fram och tillbaka, men det är väl värt, du får ju bra betalt för dem där. Kolla vad som, fan. Alltså, helt ofrivilligt. Wow! Gulligt. Ja, den får sitta kvar. Här ser du då Carolinas go-to konstkaffe. I en Arvid Nordqvist, klassisk fransk rost, Frankrike, kulturens vagga. Ja, får man bara vänta här på det här igen. Det är ju en av de grejerna som tar absolut längst tid i livet är ju att vänta på kaffe. Medan vi väntar på kaffet så kan man gå och ta sig ett äpple här. Och det här är lite coolt för att det här äppelträdet är, tror jag, 3 olika arter i samma äppelträd. Och man kan alltså, när de är unga, så kan man liksom skära bort lite av dem. Så kan man fästa olika andra typer av arter i samma stam. Och det finns något, en liten samhällsnytta i det uttalandet också kanske. Att det går. Det går att samsas och göra någonting vackert ihop. Om det inte är den här lilla karbaten som är med och ska samsas. Vad har du haft för dig? Ingenting. Nej. Ja, men... Ja. Gott. Mm. Väldigt surt. Eller syrligt. Men gott. Ska du ta kaffet eller? Ja, du kan sätta det här. Ja. Det var, jag vet inte, Arvid Nordqvist, det var franskrosten. Franskrosten? Ja, jag tänkte det var ju passande. Du har ju varit där och... Hela jävla Paris i vintage. Du har ju varit där en del och... Men det målades inte så mycket tavlor då, va? Nej, det gjorde inte, men det var mycket, jag jobbade mycket natt. Men tapeterna passade jävligt bra där. Alltså de här tapeterna där klistrade fast här blev jävligt snygga. Eller hur? För det första... Måla i ett gammalt rivningshus, riva av tapeterna och klistra dem på tavlan. Mm. Tip number one.
Number two, ta Arvid Nordqvist kaffe, eller vilket jävla kaffe du vill. Helst franskrost. Helst franskrost, med tanke på att vi får in de här liksom lite fransysk... Det där var ryska, men... Ja, ryska. Ja, det var, men... Ja. Alltså, French, om du vet. Ja. Oj, vad fint det blev nu. Det luktar gott också. Alltså, om man gillar kaffe så ju, kan man, alltså, borde du marknadsföra här till riktiga kaffeälskare också. Man kan göra snittar på tavlan. Ja. Men jag måste säga, alltså, till er där hemma. Vad fan vad schysst jag är som konstnär att jag delar med mig av de här excellenta tipsen. Mm. Husråd eller hustips. Ja, nu tycker jag det vore jättekul om någon av er hemma som jobbar med konst just testar den här kaffegrejen och sen kanske gjorde en kommentar och sa så här: åh, fan, det funkar på min också, gynning. Eller om det är någon annan än fransk rost som kanske är det shit. Kanske precis, det kanske är någon annan. Kanske espresso, om man har väldigt mycket pengar, då kan man ju gå och köra massa sådana här Nespresso småkoppar bara. Ska vi ta och göra en stark kanna till? Ja, helst inte. Ja, men en sista stark kanna då. Mm-hmm. Sen blir det mer sump på det här. Sen blir det picture time där inne. Nej, men nu är det så här att nej, jag men tänkte... Nej, men jag tänkte att vi skulle åka iväg och handla lite mat. Minns det? Mm, det var det som du lockade in mig på, att vi skulle åka handla mat. Nu står vi här utanför Factory Outlet som är... Ja, inte min favoritplats här på jorden. Det är 5000 kvadratmeter. Ja, Factory Outlet! De har varmkorv, vilket är gott, men... De har varmkorv här? Ja. 15 kronor, minns det? Ja, det är en deal. Eller det är en... Ja, men om du får varmkorv, det är bra, då får jag gå in på outleten i 4 timmar. Nej, det får du inte. Jag har sagt åt dig nu. Du har ett mission med det här, att du ska åka in där och köpa ett gosställ. Gosställ? Ja. Det blir inget... Jag vet var de ligger, gosställen. Vi går rakt in och köper gosställ, sen går vi ut. För det här är 5000 kvadratmeter och jag orkar inte vara här i 4 timmar. Nej, men det kanske... Tänk om man hittar något litet på vägen. Då ska du vara alltså på vägen till kassan. Mm. Du får 3 meter vänster och höger och röra dig på. För det här är en rysare, ska jag säga. En riktig rysare. Ja, för alltså, det är en bra affär. Alltså, jag ska inte snacka skit om dem. Det är en bra outlet. Det finns, men det är ju också. Det är café, misstro. Jo, men det är inte riktigt min comfort zone. Nu har vi varit här i 45 minuter. 2, 3, 4... Gås. Har en gås? Ja, gås, gås, gås. Men du nischte ju. Mm. Men man kanske... Nej. Nej, det kanske man inte kan. Man kanske inte ska göra någonting annat än bara gå rakt fram. Nej. Du. Manchester? Ja, men kom nu. Man kan gilla Manchester. Ja. Nu är det så jävla nära utgången där. Jag kan se dem. Jag kan se kan. Va? Ja, det är så skönt. Tycker du? Jag svettas. Ut med ländryggen. Är vi redo? Det var ingen bra berg. Det var ingen bra berg. Nej. Nej, men alltså, något skit ska vi ha. Läxor. Ja, men... Jo, men it goes both ways. Nej, men nisch, det är ärligt talat. Det är därför tillbaka, nisch. Folk kan uppfatta dig som lite dryg. Nej, vet du. Ja, då får de göra det. Nej, du behövs hållas på mattan ibland, Nischleina. Ja, vilken matta? Bara livets matta. Vader.